Johan. Hittar du några äkta Nike-skor? Bara oäkta eller? Mängder med olika sorter. Ja. Det luktar dock skit. Ja. Det är de där gamla kastanjerna som de eldar med kol eller vad det är. Det låter väl gott. Solfjädrar. Här framöver äkta fotbollströjor. Ja. Alltså de är helt äkta, jag lovar. Ronaldo, det är där jag tror Ronaldo har haft exakt den där tröjan. Ja, solfjädrar. Bara äkta saker där. Vad är det då? Underkläder. TikTok. Nej, det var något annat. Äkta tofflor. Calvert Clean. Det finns hur mycket grejer som helst som är äkta här. Ännu fler äkta Adidas. Nike. Du ska inte köpa en Rolex va? Nej. Varför har de sådana där CP-bollar? Ja men det är ju för att det är så här ADHD-leksak. Ja. Men alla har ju exakt det sånt. Alla har exakt som det där bollar bara. Ja men det är ju ADHD. Tygla ADHD. Har alla ADHD? Nej men alla har väl inte sådana bollar. Nej. Och vad är det här då? Sådana slangar? Är det äkta kaffe? Det är äkta te. Te, man vet inte vad det har varit i den där tanken. Och ett äkta Tommy Hilfiger-kalsonger. Ja, äkta. Den där är det här är det enda som är äkta här. Eller som inte finns att köpa en annan variant. North Face. Det finns så mycket bra grejer som helst här. Marijuana. En sån väska är bra att ha. Det är det man ska ha handbagage när man åker flygplan. Hello. Om man inte vill bli kontrollerad. Eller gympa på sig kanske. Ja, du får gympa på sig då. Jag har en marijuana. Det är bara skor i den här, så jag lovar. Ja. Nu är vi nästan framme här. Och då var vi ute på andra sidan London här. Ja, åt andra hållet. Här är vi gamlast och här har vi nya hållet. Vet du var vi är någonstans? Ja. I Dalarna. Jo. Nu är vi på Nandos. Johan, säg Nandos. Men ordentligt. Nandos. Ja, du tog jättesvaga, milda. Gjorde sig. Jag tog sig ännu mildare. Sofia tog topp. Eller ja, någonting. Eller? Nej. Mild. Nej. Chicken at heart. Håller vi på att fika där på Ikea Barkarby. Tack så mycket. Jag tog en sån här vanlig bryggkaffe. Och vi tog vad heter det? Egg tart. Egg tart. Portugis egg tart. Precis, de har börjat med det här i Järfälla. Ja. Kuala Lumpur i Järfälla. Ja, just det. Aha, just det. Ja, det är därför det står på malaysiska här. När du får ner det. Sant. Smaka. På väg till Splashmania. Alldeles nybyggd vattenpark. Ja. Ja. Och idag så är det tropiskt regn. Får se om det blir åska sen också. Hoppas inte det. Ja. Får se hur mycket kö det är också. För det har varit fullbokat det där stället i en vecka i sträck nu. Det går inte att ta på biljetter om man inte har förbokat långt i förväg som vi har gjort. Oj. Och det här är så nytt så att inte ens Swedish Family har hittat det här. Ja, de bor ju där eller? Nej, det är sant. Det gör det inte. Johan. Åh jävlar vilken kö. Det är kön för att komma in eller? Här, det är nu.
det där då? Fritt fall från skeppet. Rejäl kö var det i alla fall. Eller hur? Ja. Berätta. Hur var det? Ja, jag fick kallsup tror jag. Ja, så pass. Ja. Det var ju verkligen rakt ner. Oj! Vad gör du? Gör du illa dig? Man märker inte av regnet så mycket i alla fall. Ja. Man märker inte av regnet för det är blött överallt ändå. Ja. Vilken tycker du har varit bästa vattenskanon hittills då? De var alla bra. Ja. Men där fick jag ju eller kallsup på den här skeppet. Ja, jag fattar det. Ja, så det var inte så nice. Men de här med ringarna är ju bra. Tror du De måste åka igen. Åh jävlar vilket tråkigt regn det är nu. tråkig sträng? Nej, tropiskt regn. Jaha. Fan vad tråkig sträng. Ja. Ska vi köra forsen eller? Ja, gör det. Man måste vara under vattnet så att man inte blir blöt. Ja, okej. Fattar du inte? Det är helt fel. Åh nej! Man kanske inte såg det, men de sprutade ner badvakten med vattenpistoler. Jag såg det. Det är lite blött. Shit på det regnar. Vad är detta? Man fick inte vara där. Ja, man fick inte vara där. Okej. Då ska vi se hur det gick här då. Nej, du vann inte. Du vann väl inte? Eller? Nej, hon innan körde ju också jävligt mycket längre tidigare. Ja, tjuvstart. Eller var det du som startade? Det så här, Ja, och så- hon åkte på första. Men vadå, kom du tvåa efter den eller? Ja. Okej, ja. Vill du ha handduk? Nej. Ska vi gå? Nu regnar det inte lika mycket i alla fall. Ska vi gå? Nej. Jättebra dans. Ja, hur var den här genomskinliga då? Hur var den? Ja, det var bra. Ja. Jävligt snabb. Ja. Fick du kallsup? Nej, jag höll så här.
Ja. Men nu har det slutat regna när vi är klara. Ja. Nu letar vi efter nummerlappsutdelningen här. Och vi har gått runt halva stan här som det inte går att gå så bra här. Någonstans ner här ska det vara. Vi har gått igenom riktigt skum Chinatown. Och ja. Men nu tror vi att vi är nära. Någonstans här. Eller vad säger du, Johan? Ja. Ja. Ja, vi skulle gå 2 trappor upp. Man skulle först kolla upp sin nummerlapp. Nummer. Men det här går ju jättebra. Minns du ens det? Nej. 11:45. Ja, 11:45. Eller något sånt. Ja, den här då. Man ska klippa bort hörnet och så kan man vinna fina priser. Så då gör vi den. Hi again. Så. Här skulle man kopiera och göra massvis med såna här lappar med sitt eget nummer. Så lägger man i. Ja. Så. Och då har jag fastnat i tejpen. Ja. Sådär. Då var vi klara. Och jag har den här olagliga krämen här också som man fick som man skulle smörja in sig med, sa de. Counter pain. Antingen så är det kinesisk... Vad håller du på att skaka för? Ja, jag nickar. Ja. Antingen så är det kinesisk alternativmedicin eller så är det något riktigt receptbelagt starkt. Ja. Tänk på det. Tyckte du att det var roligt att gå och hämta nummerlappen? Nej. Runt om längs de skumma kvarteren. Ja, här har vi väntar ut på en grab här och här. Ja, precis. Nu är vi vid toppoolen. Ganska coolt.